Hej, underbara du. Du är den som jag längtar efter. Jag heter Mikael Engström och jag är en av alla fantastiska talare på eventet den 29 maj när Strive lyfter taket. Och du kommer bli så inspirerad att du inte trodde det var möjligt att bli så passionerad. Du kommer le inombords. Du kommer att le utåt och inspirera alla dina vänner. Jag kommer tala om hur du aktiverar din intuition. Din intuition är ditt absolut viktigaste verktyg. När du aktiverar din intuition, då kommer du i kontakt med din passion. När du kommer i kontakt med din passion, då får du bränslet, energin, skön, hög energi att förverkliga dina högsta drömmar. Då kanske du tänker, men jag vet ju inte vad som är min högsta dröm. Nej, precis. För det är först när du aktiverar din intuition och du blir uppriktig med dig själv, det är då du kommer i kontakt med din högsta dröm. Välkommen den 29 maj. Nu kör vi.